Oj, brännskit. Oj, oj! Oj! Aj, här är mitt... Får nästan huvudvärk, hej! Vad hände här? Jag står... Oj, tjena, tjena, tjena. Hej! Jag behöver... Va? Ja. Är det Tony? Nej. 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 Det var inget. Väntar man på isen då alltså? Varför kommer inte isen? Den var... Det är jag som äger den här byggnaden faktiskt. Vad fan om du är? Min kustlin. Varför vägrar du att kolla i mina ögon? Du bara kollar snett hela tiden. Ja, nej. Oj, hissen nej, här. Det gör jag inte. Ah, okay. Ja, okej. Konstigt, det är detta... Det luktar som blod här i hissen. Ja, men det är Detroit. Det gör det lite överallt. Ja, faktiskt. Oj. Åh, nej!